Nu ska det handla om bebisar och det ska handla om sömn. Och det här är ju två saker som man diskuterar ofta, men tyvärr så får man inte sova så mycket när man har bebisar. God morgon och välkomna, Malin Wollin och Birgitta Klang. Yeah. När man är mitt uppe i det, Malin, det här med bebisar och sömn, hur tänker man kring det då? Jag sitter här och undrar lite. Tänker att jag kanske inte skulle kommit hit. Du har fått sova i natt? Nej, jag skojar. Nej, det har jag inte. Men jag har ju inte varit med mina barn i natt. Utan jag har inte sovit av andra anledningar. Vad vet jag inte. Men det var inget kul i alla fall. Så ni inte tänkte så. Men jag vet ju ingenting. Alltså jag har 4 barn, men de har ju sovit. Så som jag minns det. Ja. Så att jag åker till TV4s nyhetsmorgon och så säger jag så här: jag tror att alla andra föräldrar är fel, och sen åker jag hem så får vi se hatmejlen komma sen. Nej, ska vi klå dig på dina... Man glömmer ju, en del av mina barn är ju så vansinnigt gamla tycker jag. Jag tänker allting har väl alltid varit bra, eller? Ja, men det är det som är intressant. Är det så att man glömmer bort hur jobbigt det var när man hade de här vaknätterna? Eller är det så att du sitter inne på de absolut bästa råden som gör att dina barn faktiskt har sovit? Nej, så här är det. Jag vill säga att man ska nonchalera dem och ignorera dem, men det låter bara så himla hemskt. Så om det finns något bättre ord för att ignorera sina barn, det vill säga att man inte rusar in så fort de låter. Ah, det skulle bli spännande att kolla vad Birgitta säger om spela det. Spela död. Det var det ordet jag lättade. Okay. Vad tror du om det? Ignorerar de när de skriker på nätterna? Det beror på vilken situation det händer. Man måste dela upp det till det nyfödda barnet upp till 3 månader. Och därefter så händer det väldigt mycket utvecklingsmässigt. Mm. Alltså på 1 månad är en 4 månaders bebis motsvarar kanske 5 år i vårat liv. Utveckling. Och då är det ju klart att då jobbar ju hjärnan väldigt mycket. Och det kan bli oroliga nätter. Men som sagt, lite granna som Malin är inne på, kan man göra för att liksom skapa rutiner. För rutiner älskar de. Hur stort och viktigt och svårhanterligt är det här ämnet, upplever du? Egentligen inte, skulle jag vilja säga. Det finns väldigt lätta och konkreta råd som man kan ta till sig som förälder om man startar från noll när bebisen är nyfödd och kan få ganska bra rutiner. Alltså, man kan ju inte räkna med att man ska få en bebis som sover 8-10 timmar per natt från start. Det funkar inte, så är ju inte livet. Men genom att starta tidigt så kan man faktiskt skapa rutiner och förstå vad det är som händer med barnet. Lite granna din ignorering där, men lite grann så. Hur tänkte du vad gäller rutiner i det här ämnet? Men med första barnet så var det ju bara, då hade man ju ingen koll. Jag var 23 år och det kändes som att jag var en bebis som fick en bebis. Men sen med de andra så känns det som att det var lite ordning och reda. Alltså när nattamningen var över så var det, nu ska du ha ett eget rum. Och då var det ungefär vid 3-4 månaders ålder. Och sen så sov de där. Så som jag minns det. Ja. Nej, men alltså, det är klart att man inte kan ignorera ett barn som ligger och skriker i ångest över börsen eller vad det nu är. Men om det bara är att de har vaknat och ligger och blir babbla lite för sig själva eller så, då behöver man inte tänka att jaha, nu är klockan 4, jag har valt att skaffa barn, så nu är det väl morgon då. För jag hör många som säger så att ja, morse vaknade han vid 5. Ja, men vadå vaknade vid 5? Det är ju du som är den vuxna. Du bestämmer, nu är det inte morgon. Jag ska inte gå upp nu. Jag har inte valt det här livet. Okej, det har jag. Men alltså, men det är ju inte morgon, det är ju natten. Men om man bestämmer kor som ska mjölkas. Ja. Ja. Men om man bestämmer sig för att morgon är, vi säger bara, klockan 6, då är det morgon. Mm. Och så skriker ungen klockan 3.30. Vettlöst och mycket. Vad gör man då? Då måste man självklart titta till barnet. Man måste se vad är det som skapar det här. Det kan ju vara så att de har drömt en mardröm. Det kan vara så att ett litet spädbarn så kanske är hungrigt. Och där kommer vi in lite på det här med amning. Så länge man ammar, och precis som du sa, då är det ofta så att då kanske man har en period på 4-5 timmar någonstans på dygnet som man ska få gärna från midnatt och framåt att sova. Mm. Och det är det första rådet jag brukar ge när de är nyfödda. Titta, hur ser dygnet ut? Någonstans under dygnet sover ditt barn djupare och lite längre. Och har vi tur, 50% sover då det, från klockan 24 och framåt. Och 50% väljer att göra det mitt på dagen till exempel. Och då får man hjälpa dem att komma till rätta med det. Men så länge man nattammar eller ger flaskan på natten, då gäller ju inga andra regler. Exakt. Då är det ju High Chaparral, så då kan man ju glömma. Ja, att fast du kan få det där. Du kan få ett 4-5 timmars pass i stort sett från en nyfödd. Ja, fast jag menar ordning och reda från kväll till morgon. Nej.
Ja. Det kanske tar lite längre tid. Men vi har massor med frågor på, via mail som vi tackar för dem. Ja, och det bara rasar in. Så fort vi berättade att vi skulle prata om bebisar och sömn så bara dundrade det in frågor. Så det är ett ämne som engagerar väldigt många. Men vi har också varit på stan och ställt frågor. Mm. Jo, jag funderar på, stämmer det att ju bättre barnet sover och ju mer det sover, desto mer kommer det också sova efteråt? Så att om de har sovit bra på dagen så sover de också bra på natten. Nu är han är bara 9 veckor. Men det är min fråga helt enkelt. Stämmer det att om de sover bättre på dagen så sover de bättre på natten? Ja, det där är med lite modifikation. Det är klart att får de mycket intryck så kan de inte selektera alla sina intryck. Och då märker man oftast att det blir en orolig natt och de sover sämre. Har de då haft en dag när de har sovit mer så blir det ofta så. Är man så liten så kanske man då också sover bra på natten. Så egentligen ska man se till att de riktigt små bebisarna har så tråkigt som möjligt på dagen? Ja, egentligen ska man det. Det här med att gå ut och fika med alla sina kompisar? Det kan man göra om de sover. Och... Det går jättebra. Men jag brukar säga en aktivitet om dagen, inte mer när de är under 3 månader. Malin, vad tänker du kring frågan? Jag tänker att hon inte vet vad som väntar. Samtidigt som desperationen lyste. Mm. Ja, men hon undrar ju, finns det någon regel för hur det är? Kommer det bli, om jag gör så här, kommer det bli så här för mitt barn? Det kan vi inte veta. Det är liksom, håll tummarna. Mm. För det är ju så, det finns, alltså, alla är ju så olika. Däremot, just det här med hur de är i magen och hur de blir sen. Det är ju läckert att det stämmer. Alltså, den personlighet de har i magen i princip är exakt den de har sen tills de dör. Vad tänker du? Har du sån erfarenhet att vilda magbebisar blir lite vilda? Ja. Och hur de sover och i magen och så här, när de kommer ut. Mm. Här har vi en Sanna som har skrivit. Ja, det är en tvååring som de har som somnar. Den här tvååringen somnar genom att ligga bredvid. Och det kan ta jättelång tid och det är inte så lätt att komma upp själv. Tips på hur man lär en att somna själv. Ja, och då får man ju starta från noll. Har man ett så stort barn så kan man ju ofta... Är det kört, menar du? Ja, nej. Man börjar med att man inte lägger sig bredvid dem. Man börjar att sitta bredvid dem i en stol. För man måste ändå visa att jag har inte övergivit dig. För de har ju skapat det beteendet. Att vi finns ju här. Det är jättefarligt att sova själv. Det är därför man gör så. Och det här blir ju ett sätt då, att då börjar man med stolen. Sen förflyttar man den här stolen successivt. Så inom 14 dagar så är stolen utanför dörren. Och då kan man köra att barnet och sover. Att när de ropar, vilket de ju alltid gör. Och man ska in igen. Att gå in och inte babbla en massa. Nej. Nu ska du sova för nu är det si och det var så. För de ligger de och tänker, berätta mer. Det här blev kul. Vad ska du säga sen? Utan man går in bara in och bara... med appen och så går man ut. Mm. Kan du visa? Kan du visa? Kan du testa att få en närbild? Jag måste. Arga min. Nej, men alltså bara, hörni, sjukt tråkig så att de inte vill att man kommer tillbaka. Ja, det är inga problem att vara sjukt tråkig. Nej, det är lite så jag jobbar i Nyhetsmorgon.